TV skapar verkligen känslor. Eller vad känner du själv när jag nämner svenska Hollywoodfruar, Gunilla Persson och Maria Montesami, Eurovision Song Contest-vinnaren Loreen eller varför inte fotbollsspelaren Zlatan? Nu är det dags att släppa loss TV-känslorna. Ikväll så hjälper vi dig att tjäna pengar genom att titta på TV. Och hyllade Homeland visas bara en vecka efter USA. David har koll på nya säsongen. Och en reality-serie om vapenälskare. Nu kommer American Guns. Hallå där hemma i TV-soffan. Välkomna till TV-krönikan. Kanske inte landets mest sedda program, men det trevligaste om jag får säga det själv. Jag heter Paul Hauka och Ronny Svensson är med även den här veckan. Nu är det som en del av trevligheten för att få till mysigt. Det har ju varit ett begrepp inom TV. TV-älskande filmkritiker brukar jag presentera dig. Ja, tack. Det låter trevligt. Ida Kjellin, TV-producent som har jobbat hjärnet även den här veckan. Ja. Kul att ha dig här. Ja. David Lillemägi, nöjesjournalist, han sitter uppe på nätterna och skriver. Ja, mycket nattjobb. Mm. Ja. Expressen oftast. Hörrni, vi har ett fulladdat program och vi ska börja med att hjälpa er att tjäna pengar i TV-soffan. För det finns ju faktiskt en hel del program där man kan antingen spara, tjäna eller hålla hårdare i sina pengar. Vi ska kolla på några av dem. Förlåt, nu tar vi bilen. Det här var ju en härlig bruttare. Det är april. Va? April kallar jag henne för. Done. How much do I owe you for that $6,000 hole? Zero. Nothing. Wow. We got knives that have silver mounts, but the blade is made out of silver. Is it really? In their quest for gold. Help them! They put their bodies. 3 months for the goddamn money. This episode of Pawn Stars. What do we got here? Well, I was cleaning out my grandma's garage, and I found this thing in the corner. £300. It's £300. Thank you very You know much. The rules. Your experts await, and off you go. Oh, hey, look at that thing! I can't believe it either. We get the lock off. We open the door. We give the bidders 5 minutes to take a look around. Vad tror du kommer gå bäst? Dina scarfs eller Lis bord? Mina scarfs, tror jag. Du tror på det? Ja, det tycker jag är ett bra val. Programmen som hjälper dig att tjäna pengar. Vi börjar kolla med Ronny. Känner du igen några av de här titlarna? Ja. Det är ett stort utbud. Men jag brukar inte titta på det här, men jag säger bara när jag ser det här. Om jag bara så faller ner, död ner, och mina barn ber folk komma hem och kolla, så kan de hitta en hel del saker så här som de skulle kunna sälja. Eftersom jag är inte extrem samlare, men jag har ju allt möjligt. Jag trodde du skulle säga, om du faller ner död och dina barn ska slänga ner en tv-box, så blir det. Så blir det. Ja, det. Nej, men som sagt, vad kan de sälja som är dyrt? Ja, men, filmsamling. Filmerna och skivorna är en sak, men modellbilarna och min klocksamling och allt sånt där jag har. Herregud, du har. Ja. Du har. Ja. Nu vet ni det. Så, alltså, de brukar åka hem till folk som har lite alltså kända personer. Jag har gjort ett reportage faktiskt för fyra de här för länge sedan. Nej, men de bara... Det var faktiskt att de var hemma och kollade lite grann. Och sen har jag varit suttit hos Malou där och pratat om att jag är en nörd. Och så fattar jag, vilket du ångrar nu, bittert efteråt. Nej, men det, jag kanske är en nörd, jag vet inte, men det är jag väl kanske inte viss del. Men jag tittar inte så mycket på sådana här program, det gör jag inte. Jag vet ju, det kan vara kul att se. Jag såg något sånt där antik, när det var min husgud Mark Bolans kläder, glamkläder såldes. Det var roligt att få på vad det var. Då var du sugen på ett par glitter spandex hemma i samlingen. David, har du fastnat för sådana här håll hårt eller tjäna pengar-program? Nej, alltså jag tycker inte om de utländska. Däremot så kan jag fastna för pengarna på bordet faktiskt och såna när de dyker upp traditionella gameshows egentligen eller lite ja, men precis, ja, men ja, det skulle vara den här guld, jag vet inte vad den heter. Gold Rush. För att det dramatiserar de ju precis på samma sätt som att det är helt ofarligt för de som kör lastbil på isen. Liksom. Det är ju inte så farligt i det där hålet i marken. Liksom. Men de är bra på att dramatisera. Men de gör det bästa av det. I princip så är det väl många av de här programmen bygger på samma sak som egentligen Antikrundan hade från början. Visst, det är trevligt och det är en vacker någon slottsmiljö och det är lite äldre damer och sådär som står och tittar på grejerna. Men i slutändan vill alla bara egentligen veta hur mycket det där föremålet är värt. Men frågan är det så att de säljer grejerna sen? Eller? Men de skulle aldrig sälja om ska ta dit någon av mina modellbilar och så får jag på att den är ju värd jättemycket pengar. Det är ju bara jobbigt. Kanske mer skulle bli stressad. Ja.
inbrott, yes. Gäster som kommer att ha sönder saker. Ja, precis, och börja leka med dem och sånt där. Men det är där det alltid faller på, tycker jag, för att de vill ju ändå inte ha pengar, så att det är meningslöst att de står där och får sin gamla farmorsklocka värdera. Men det är samma hela tiden om det här med att, och vad tror du att den här är värd? Ja, några punds eller vad nu då. Ja, det är inte så viktigt. Och så säger de... Fast man ser ju också besvikelsen. Men Ronny, man ser ju också besvikelsen i deras ögon. När det är så här, ja, den är värd 100 pund. Mm. Och vilket är väldigt mycket. Och man, jaha, ja, det var ju fantastiskt. Man, det syns igenom. Och det kanske blir jag förbannad nu, för det är kanske det man gillar. Folk och skrapa triss och liksom vinner 50 000 så här, skattefritt. Och ser sura ut. Ja. Ja, ännu värre när man ser program som var så här, vad hände sen efter den stora vinsten, då bara, jo men jag jobbar ju kvar i Parken, köpte ett helt nytt så här, skitfult vecka, hus och så här, ja. Fyllde det med skitfula så här, puffskinn, som, eller det får man göra, ingen film i det. Ja. Men, pengar engagerar i alla fall, det finns en lång rad sådana här program. Bargain Hunt, Auction Kings, Pawn Stars, Extreme Couponing, Lyxfällan. Långköraren Plus handlar också om pengar. Men en av de här är faktiskt en personlig favorit. Det handlar om kuponger. Vi har pratat om det här tidigare. TLC kör just nu en All-Star-omgång av Extreme Couponing. Oj, oj, oj. Nu. After 30 minutes of combat, the shopping is done. Now the competition to take home the coveted golden shopping cart and be named the ultimate extreme couponer is down to just two. Chris, the Pennsylvania native with a knack for numbers. I really love numbers. They're a lot of fun for me. And Joni, Columbus, Ohio's most spirited super saver. Holla! We have over 1,300 coupons that we're using. We are kicking serious booty. 2682, that stands for me having a $6,000 haul for nothing. 24, 18, 12, 6. What do we owe you after coupons, sister? Joni scored a perfect 100% savings on $4,439 worth of products. But with just 8 coupons to go, Chris is on the verge of reaching his own zero balance. 8 to go. 7. All right, last one. Done. How much do I owe you for that $6,000 haul? 0. Nothing. Like this kind of zero? Oh my goodness, we did it! Chris, you are this season's ultimate extreme couponer. Ja, originalversionen var ju fantastiskt bra, men nu när det är All-Star-omgång av rabatt till varje pris är det nästan som man går upp i brygga. Det här är jättebra. Jag satt med min dotter och kollade på detta, alltså en sån där helg, du vet, på landet. En hel helg. Nej, men, alltså, hela eftermiddagen, det var ett par koppar kaffe och så sa jag till Thea, kommer det mer? Ursäkta mig, men jag sa, kommer det mer? Ja, det kommer till här, pappa, sa hon. Så satt vi och tittade på det här med folk. Men det är ju sjuka människor. Är det inte det? Nej, jag tycker det är så fantastiskt och jag tycker också det är bra att man får igång köpkraften. Nej, men det är lågkonjunktur. Det där så är på bara för att provocera mig. Ja, men Ronny och jag tycker det här är väldigt underhållande. Jag ser på Ida att leendet liksom sprack lite grann. Sminket började flagna. Du gillar inte det här. Face bara krackelerar. Du sa det där vi köper på igång köpkraften för att du vet att jag är anti jävla konsumtions hetsskit. Alltså jag mår så dåligt när jag ser att de köper så mycket varor som är helt meningslösa. Att de bara köper. Det är sånt som gör att världen håller på att gå under. Men vi behöver här hjälper det faktiskt nya jordklot. Men den här omgången hjälper. Vad gör de alla pizzorna? Men lyssna, det här hjälper faktiskt världen. Därför att allt det de samlar in, alla de här jordnötspåsarna och tuggummin skickas nämligen till behövande. Okej, men då ska man ha ett samhälle där man inte behöver köpa jättemycket och skicka det till behövande. Framtiden vilar i våra egna händer. Förutom allt det där, jag kan inte relatera till det här. Det tycker jag är väldigt svårt. För, alltså, vissa, för många är det ju svårt att förstå. Och det här, vi har varit inne på det här tidigare. Hur funkar det här systemet? Ja, har man rätt kuponger och som är värda olika saker så kan man alltså i USA då, om man har riktigt mycket tur med sig, inte bara få rabatt utan man kan liksom få pengar tillbaka. Och i slutändan så kan man näst inpå gå med vinst på det här. Mm. I Sverige brukar det alltid stå så här, max ett erbjudande per kund. Ja.
där bla, bla, det är därför bla, bla, det blir svårt att relatera till det. Men jag måste bara handla på hjärtat. Visst är det ändå så att oavsett om du nu har Coop eller Ica eller någon annan, vilken som, så är det ju sådär, det kommer ju något brev med veckans extrapriser som är då påfölja på kortet liksom. Mm. Jag vet, det, jag får bara toapapper på ICA-kortet. Det är väl jättebra, det behövs ju hela tiden. Nej, men då är det så att går man ju där. Man går ju faktiskt med det här. Alltså, jag vet att jag låter som jag är 72 istället för 52. Vad får du för erbjud? Nej, men då är det liksom så här, mjukost. Ja, det kan vi ju testa. Och så tar man det. Och nej, jag vet att du är så som står i kassan. Och sen får kvittot. Och sen bara, nej men vänta, jag lämnar in en kupong här. Nej, det är inte kupongen längre. Det är inte som i USA där, vet du. Utan det är du liksom, kontrollerar kvittot att de verkligen drog av. Kortet så, 290. Så tittar du så ser du då att tjunk, så sjunker okay. 25 ja. Kronor. Och desto mer mjukost du köper, desto mer erbjudande kommer du få. Nu är det dags för veckans första satsning. Och här ska vi faktiskt låta Ronny sappa in en sitcom som jag inte riktigt har fastnat för. Vi har pratat om den tidigare, men du älskar det här. Ja, jag tycker det är kanon. Bara vänta, vänta. Och nu är det igång! Community. Ja. Om Komvux. Ett gäng outsiders kan man väl säga som samlas på Greendale. Mm. Mm. Och de har någon slags grupp i ett sånt där studierum. Tillsammans där de ska studera spanska. Men det är väldigt lite spanska som studeras utan det är ju helt andra saker som sker. Och det är den underbara gruppen också med den här färgade äldre, eller inte äldre, men hon är väldigt kristen färgad kvinna. Och där har vi den lilla söta judiska tjejen och så Britta som är lite white poor trash. Och sen har whiteboard vi whiteboard trash. Ja, husvagns. Ja, det är för en helt vet att vi ska ta det lite lugnt med det här. Ja, så vi tittar på ett klipp. Ja, vi gör det. Greendale 7. You are hereby expelled from Greendale Community College. May God have mercy on your souls. One community. Not a lot of people get a second chance. Will rise again. All difficult things are better, like curing a disease or holding in a fart right now. And everything we know. What if we purged all the weirdness from our systems? Will Chang. Listen up, men. Keep an extra deep lookout for the Greendale 7. I won't have them ruining my 25th birthday. I almost sat on my balls. We do whimsified ourselves. Whoa, whoa! Jeff is in grave danger! I was wondering how long it would take for things to get back to normal. Let's burn this mother down! Soon Troy and Abed will be torn asunder and an unencumbered Troy will turn to his destiny. Experience the entertainment event of the year. Community på TV6 och ja, man tror att det här, om man inte har sett det här då, så kan man ju tro att det här är någon form av action-serie. Ja, visst, det är väldigt spännande. Ja, men bara sån sak att göra trailern på det sättet, va? Men ni ser här, en av varje liksom, som samlas. Och det är så kul med Chevy Chase som fått sån revival som nästugsmiljonären som bara plugga på gamla dagar och är odlidlig. Alltså. Det, jag tycker detta är vansinnigt bra. Mm. Ida, David, håller ni med? Jag har inte riktigt tagit tumme. Jag har försökt med första avsnittet ett par gånger och inte kommit in. Och jag vet att man måste ge det fler fyra avsnittsregeln och allt sådär. Jag vet att jag kommer tycka att det är bra. Jag ska någon gång ta tag i det. För det är allt jag gillar i vanliga fall. Så. Nej, den får inte plats helt enkelt. Så är det. Jag kommer inte ens se den fyra avsnitt. Nej, jag... Big Bang Theory och How I Met Your Mother. David vill bara se män som mår dåligt tillsammans. Jag är ju ändå sån som gillar den här typen av grejer. Så att du kan direkt stryka det. Du vill inte ens prova. Du bara... Nej, jag orkar inte. Det går inte. Community... Mår de dåligt? Är de bara män? Då... Ja, Community går i alla fall på TV6 för dig som vi ser senaste säsongen. En till sappning blir det nu. En av årets mest hyllade tv-serier har gått in på en andra omgång och vi är tajt efter USA, eller hur David? Ja, en vecka efter på SVT och någon dag på C-More, eller C-More Series kanske heter. Det är Homeland som jag såklart vill prata om. Det är den bästa tv-serien just nu, det är bara så. Och andra säsongen börjar med att den här CIA-analytiken som det handlar om, som också är bipolär, precis har börjat komma tillbaka efter att hon utsatt sig själv för en
elchocksbehandling i slutet på första säsongen. Mm. Vi kan kolla. Vi har lite bilder från senaste säsongen. Homer's exact words. An American prisoner of war has been turned. Are those classified documents? I am about to solve this again. What is wrong with her? She's never gonna set foot in Langley again. I pray every day that you never lose sight of what you committed to do in Isa's name. Allahu Akbar. By the time you've watched this, you'll have read a lot of things about me. You were right. Abanazir has someone inside the U.S. government. Isa is your son. Rudy knew him, so let me forget. You need to stay away from me. Forget him. My God, you're in love with him. Homeland som nu rullar igång på en andra säsong och Sverige är alltså bara en vecka efter originalvisningen och det här kan man se på SVT och jag har själv suttit och bitit de små naglar jag fortfarande har kvar. För det här är, ja, men det är bra, det här är ju bra, eller hur? Claire Danes är ju fantastiskt bra, framförallt som spelar den här Carrie Mathewson, CIA-analytikern. Hon är svag men superduktig och ja, hon har allt och det är framförallt de har ju utnyttjat. Det som en tv-serie kan göra bra är ju att bygga en karaktär under lång tid. Och det har de ju verkligen gjort med henne. Hon har ju så många sidor. Alltså. Mm. Vad säger Ronny? Ja, det är en grym skådespelerska. Jag kommer ihåg den makades bra med DiCaprio när gjorde Romeo och Julia där som sprängde i gymnasiet. Eller Mitt så kallade liv. Det är otroligt bra. Alltså. Hon är, ja, grejen är att jag har inte riktigt... andra säsongen har inte jag... Jag får catch up. För att jag har missat det. Det har inte gått så mycket. Ja. Men jag gillar ju henne så in i bomben. Sen gillar jag honom. Damien, vad heter han? Damien Lewis. Som också har en hemlighet. Vad är hans hemlighet? Han är, som så många andra, engelsman. Vilket alla, vilket bara, alla... Vad menar han? Han har en hemlighet. Han är muslim. Han heter det här i scenen. Och du bara satt där och klockte. Ja, men han är britt, som så många andra. Och man blir alltid lika förvånad när man sett dem i karaktärerna först. Och sen är plötsligt sitter intervjuer och pratar klingande engelska. Skådisen som spelar hans fru i Homeland, hon är jättesöta. Hon spelade elaka ödlan Diana i remaken av V. Om det är någon som har sett den. Ni vet, den råttätaren. Jane Baldwins, alltså, okej. Ja, nej, men det här är väl jättebra. Det är väl ingen tvekan. Ja, men du sa, är det det bästa som, men samtidigt har du Scorsese-serien som du har hyllat. Inte så. Ja, men det är mycket. Men den här är ändå den som man ser mest fram emot just nu. Ja. Den andra drar igång nu i höst. Ja. Och den börjar också bra andra säsongen, kan man säga. För att hon är ju ett väldigt svagt tillstånd. Hon jobbar inte längre som CIA-analytiker. Utan hon är väl inlåst? Nej, hon är hemma hos sin familj och hon påtar i trädgården och sånt liksom. Så att det... Men jag längtar efter att se henne så där sharp igen. Jag är faktiskt lite trött på det här hysteriska. Jag vill se henne som den smarta, effektiva personen. Jag tänker mig att det kommer gå fort. Det som är skönt här också med Homeland är ju att säsongerna är greppbara. Det är inte 22 avsnitt utan det är väl en 10-12 avsnitt per säsong. Så har man inte sett första säsongen så får man ju kanske börja cliffhanger-serie på Homeland som man... Absolut. Går på SVT1 på måndagar. Nu ska vi ut på gatan och kolla vad mannen och kvinnan där var. Politiker. I vilka program? Ja, oavsett vilka, alla. Varför då? Därför att de inte har något att säga. Det är väl roligt. Och de bjuder inte på medvetet nöje. Politiker i olika program, det handlar väl främst om nyheter och debatt och kanske mål. Förlåt mannen på gatan, men vilken hemsk inställning. Men är det inte för mycket politiker? Och ibland kan jag också känna att man bara vill dra en sopsäck över huvudet. Det är bara närmast en val och då ställer de upp i allt på allting. Göran Persson dansar med kossan, kommer du ihåg det? Är så här, jag är så himla trött på folk som är så här, jag har inte fått någon information, säger ju jättemånga fortfarande. Man bara, men kolla på en partiledardebatt och rösta på något smart. Tycker det är extremt lite politiker i tv. Det är ju jättelite politiker i tv. Project Runway. Ja, men precis. Nej, men hur mycket politiker är det om du jämför med, om han vill ha rent nöje, då är det bara att sätta på tvn så är det rent nöje. Mm. Han måste ju tajma partiledardebatt för att se politiker. Så stackaren sätter ju alltid på lagom till val. Tror du att det är så nu när vi närmar oss valet? Alltså, nu kommer de att komma i alla talkshow. Då trissas det upp. Fast jag tror att han måste ju blanda ihop politiker med nyheter. Han tycker för mycket nyheter och det kan man väl inte heller säga att det är. Nej. Nej,
bara in till fyra fram som är nyheter. Ska vi med politiker? Ja, men läs på för 17. Där såg vi honom. Ska vi ta en tidsappning på det? Lätta upp stämningen. Och vad är det för liten kulturklenod som Ida har nosat rätt på den här veckan då? Som jag gosat rätt på? Nosat? Ja. Jo, men serien Revenge har börjat gå igen, säsong 2. Den handlar om Emily som fick sitt liv krossat som liten när hennes pappa slängdes i fängelse på felaktiga grunder. Och det är en familj som ligger bakom det som hon anser är orsaken till liksom hennes pappas fall och sin egen olycka och misär. Så hon sätter igång med hämndaktioner i vuxen ålder. Lite Greven av Monte Cristo-inspirerat. Mm. Vill du titta på ett klipp? Ja, det vill jag gärna. Revenge som alltså har dragit igång på en andra säsong och visas på TV3. They're coming from the sky. I nya säsongen. Grief is a life sentence without clemency. Finns inga regler. I will never accept and I will never forgive. Med livet som insats. You don't know what I am or what I'm capable of. Är det här ett spel du inte vill förlora? Who's to say he won't kill you first? Hämnden har aldrig varit ljuvligare. That's a risk I'm willing to take. Revenge, säsongspremiär torsdag 21.00 på TV3. Revenge på TV3, de har ju inte direkt haft turen med sig när det kommer till inköp på trean, men är det här någonting som man ska se? Nej, men första säsongen var väl ändå en succé. Jag vet faktiskt inte hur den gick i Sverige, men den blev väldigt känd och väldigt bra. Jag tyckte att säsong 1 var väldigt bra början till kanske mitten av säsongen, för då var det väldigt tydligt. Jag gillar så här hämnder. Alltså, sen jag var liten läste Tracys hämnd och tyckte det var så jäkla gött. Liksom. Den har också läst. Nej, men att det är så här, ja, men det är tydligt. Hon har ett fotografi där hon så här, hon gör en hämnd i varje avsnitt, kryssar över den personen och bara hehehe, nu går vi vidare med nästa och sätter dit dem. Men sen så blir det liksom att det bara drar över i det här såpiga, att det blir fler och fler karaktärer. Det blir mer och mer avancerat. Jag läste liksom en recap av ett avsnitt och bara, men alltså hur håller manusförfattarna reda på alla de här trådarna? Jag tycker att det har blivit lite svårt att hänga med. Inte så himla spännande och mer bara en vanlig såpa istället för det här tydliga såhär. Följer inte ändå det tråd längre? Nej, inte riktigt. De har ju börjat planera för att nu bygger vi ut karaktärsregistret och kan köra hur länge precis som helst. Jag tror att de sålde säkert in serien på de första avsnitten och sen så bara wow, såhär, vi fick göra hur mycket avsnitt som vilket helst. Vilket ju ofta brukar vara en grej, för att du måste först få publiken att hitta till serien de första avsnitten, det måste hända en massa. Sen när det börjar gå bra så måste du, precis som du säger, då måste du dra ut det och då ska man tänka inte bara ett år utan två år och tre år. Och så ska det vara 2 avsnitt per säsong. Men jag kan säga att Madeleine Stowe, den gamla stjärnan i mig, väldigt opererad kan man ju säga. Men det är lite som en maktkamp mellan henne och Emily som vi såg där. Det finns ett väldigt roligt klipp på YouTube som heter så här, typ Icy Stairs Revenge. Någon som har klippt upp alla deras så här iskalla blickar. För det är dessa skådespelare ena som bara... sån här såpa man är. Jag kan säga att i nya säsongen, man tror ju att den maktkampen är över. Men det är den inte, så att det kommer i princip börja om. Mer Icy Stairs. David har koll där. Revenge på TV3 i alla fall. Nu ett Discovery-program. Det är jag själv som har fått plocka ut det här. Nu gnuggar vi händerna. Nej, men det här är ett program om amerikaner som älskar vapen. De finns även om det inte är alla. Mm. Nej, men jag tycker inte man ska dra alla över en kam. Det här handlar om Rich och hans familj. De bor i Denver, Colorado. De älskar vapen, de jobbar med vapen, de tillverkar vapen och de skjuter med vapen. De äter vapen till frukost. We here at Gunsmoke are the best at what we do. We buy, how about $400 cash? Sell, thanks, Bob. And trade rare and historical guns. How much do you want for it? But what really makes us stand out, we are one of the last remaining shops that can build a gun from a block of steel. As a retired cop with over 20 years experience and a master firearms instructor, no gun is sold in this shop without being tested by my family first. So Renee, why don't you try out that Armalite 223? Okay. Paige, why don't you shoot this 22 Winchester? Kurt, why don't you shoot that 30-30 Winchester? With pleasure. And I'll shoot this 45. Why do I get the 22? Because you're the smallest. Yeah, American Guns på Discovery. Pang, pang. Sanslöst egentligen. Du satt och engagerade dig. Jag tycker det är lite... I precisionen som i skjutandet. Jag, jag är ju själv gammal vapenvägrare, väldigt så pacifist. Men jag tycker samtidigt det är fascinerande, men det är mer det här med America the Beautiful och hela vad de håller på med. Alltså, du sa att de är extrema, men
Jag har ju sett Michael Moore-filmer om det här med, eller hur, va? Jo, men han gillar ju också extrema, men det är väl viktigt att kanske kan inte, alltså, jag också. Tycker bara det är lite obehagligt, men samtidigt så är det ju fascinerande gjort, va? Ja. Den här familjen som är storbröstad, vältränad och allihopa och liksom på något sätt. Det som jag tycker gör att det får en extra dålig smak är att det här utspelar sig då i Denver, Colorado, som av en tillfällighet i samma stad där den här Batman-premiären och hela det här i slutet av sommaren. Men det var ju Batmans fel, för att vapen dödar inte folk, utan Batman dödar folk. Ja, så därför förbjuder vi filmer istället för att förbjuda vapen. Men visst, det är säkert roligt att skjuta om man är duktig på det, men då ska man skjuta mot just en sån här tavla och inte på andra människor. Ja, det vägrar jag göra också som 19-åring, jag blir inkallad alltså för att göra vapen. Men du kanske är sån där strider som har gjort din... Kolla på honom, han ser en jävla stridig som det är. David, macho-mannen i sammanhanget. Är det bra? Jag vet inte. Det är ytterst oklart. Det är inte så intressant med vapen. Det har ju en liten... Det blir lite konstigt att romantisera vapen så mycket. Men sen kan jag tänka mig att det är en stabil reality-serie om den här speciella familjen. Kommer karaktärerna och frun som sitter med sin pistol på kontoret. Det är ju intressant såklart. Absolut. Hade det varit en brittisk journalist, så finns ju han som gör såna här kuksklanbesök i USA och sånt där. Om han har gjort ett nedslag i butiken så tror jag det blir lite bättre, va? Men en hel serie om det här. Men han åker ju till bordeller istället. Men det får vi får prata om han i ett annat program. Ja. Nu är ni inte med mer för den här veckan. Jag heter Paul Hauka, Ronny Svensson, Ida Kjellin, David Lillemedic. Ida, hon tyckte om det här vapenprogrammet. Jag vet redan vad du tycker, du behöver inte säga det. Alla vet här hemma som sitter och kollar. Tack för att ni var med oss, vi ses snart igen. Ha det bra, hej då. Du har ju köpt boxen. Hade det varit laserpistoler däremot hade jag varit med.